Hejsan och tack för att jag fick lov att komma in i din skärm. Jag tänkte som så här att den andra uppgiften i kursen, den går ut på att göra ett spel där man ska på något sätt flyga och ta sig igenom hinder på lite olika sätt. Det är ju alltid mycket lättare att veta vart målet är om man vet åt vilket håll man springer. Så jag har gjort lite exempel, så jag tänkte vi kan ta och kika på hur det kan se ut när det är färdigt, den här uppgiften som heter Bouncing Ball. Så här är några exempel som tidigare studenter på den här kursen har gjort, så har ni lite att sträva efter och lite att försöka slå. Här kommer de. Andra inlämningen i kursen går ut på att göra en sån här bouncing ball, och där kan vi ha, som vi ser så rör sig helikopterbladen där, och vi har en ganska bra randomization på var någonstans de här pipesen dyker upp, och där landar jag i bild. Så vi tar nästa studentinlämning. Flying SK-60. Vi ser att SK-60 flaxar med vingarna under tiden som vi flyger fram här. Och vi ska komma igenom våra markerade mål här genom att flaxa med vårat lilla flygplan. Tjusigt. Vad kul grafik i det här spelet. Men där blev SK-60 tagen ur tjänst. Det var illa. Okej, nästa inlämning. Här har vi en... Ja, det här ser kul ut. Här har vi ytterligare ett exempel på partikeleffekter, och jag kan då krocka med olika saker och ting, och det är först när jag krockar med kanske marken eller taket som jag, där kraschar jag, så man har lite att gå på så att säga. Men i det här fallet så kan vi då plocka upp lite pickup-objekt som finns här och var. Vi har blåa stjärnor och vi har klockor och vi har plustecken, och det kan vara extra liv och allt möjligt sånt här. Alltså, hastigheten som spelet går med, den styr vi helt enkelt där nere också. Där kraschar jag igen. Snyggt här också med en liten meny där man kan välja att avsluta eller inte. Här har vi en bläckfiskräse. Den var svår. Jag har en animerad bläckfisk och jag ska transportera mig fram och akta mig för plastpåsarna. Plastpåsar är inte bra om man är bläckfisk, så... De ska vi försöka hålla oss ifrån. Vi ska heller inte krocka med all plastgräp upp i taket. Och vi ska inte krocka med havsanemonerna. Nu går det lite bättre här. Där. Trevligt. Åh. Där har vi en inlämning till. Och så kommer vi till den här Surviving Wonderland. Här har vi lite instruktioner. Vi ska plocka hjärtan för att få mera liv. Och ju längre man spelar, desto mer poäng. Vi kör den där. Vi gör en boll som ska helst inte krocka direkt. Vi gör en boll som... Ska vi inte krocka direkt, sa jag ju. Okej, vi är en boll som tar oss och plockar upp hjärtan. Och den här hjärta gör att vi kan få lite extra lida. Så vi där plockar vi hjärtan, men vi dog inte när vi krockade med någonting. Nu tror jag att jag ligger på noll hjärtan, så nu får jag nästan... Helst inte krocka med någonting. Så, på det sättet så kan man då lösa bouncing ball-grejen också. Det är bara fantasin som sätter gränserna på vad som ska hända när man kör igång det här spelet. Så, det var det jag ville visa för bouncing ball-inlämningen. Tack för mig!